Stadshjälp, ja, precis. Varje vecka hjälper vi här i programmet en mindre ort att skriva ett epos som förhoppningsvis lever vidare i hundratals år och som blir lite av en nationalsång för just det samhället. Mm, eller faller i glömska. Ingen vet, ingen vet. Nej. Idag har vi kommit fram till Jo i Västergötland. Konstigt namn. Ja, jag vet. Det står alltså H-J-O, Jo, och en liten stad vid Vätternstrand. Och så har de den kanske bästa sloganen jag har hört, I love you. Ja. Det är bra. Ja, det är bra. Bra. Ja. Så här lyder mejlet. Snälla, snälla, snälla. Det känns som en Carolina Mugglas låt. Men gör en låt om den pittoreska skitstaden Jo. Där, det är väl lite så här dubbeltydigt, eller hur? Ja, det är lite hatkärlek. Sötsurt. Ja, sötsurt. Ja, precis. De kanske har någon restaurang som serverar det. Det vet jag inte. Men, och så skriver Jo, han så här. Han skriver så här. Det är ju ett namn som går in perfekt i en låttext. Och det är det ju faktiskt. Och sen skriver han XOXO, Theodor. Det var ju härligt. Så här kommer faktiskt, här kommer låten om Jo. Right. Hold your horses. Det finns städer som är riktigt hårda, som Glasgow och Örebro. Sen finns det städer som är spännande, där man aldrig känner sig främmande, där folk säger när de kommer rännande, Ich liebe dich, je t'aime, ti amo, I love you. Vad tycker du? Det var en bra början, va? Ja, men, ja. Du är välkommen till vår vackra småstad, här kan du bara gå och glo på alla trähus, både stora som små. Bara du inte tänkt att tutta på, så kommer folket där och säga så. Ich liebe dich, je t'aime, ti amo, I love you. När man vandrar genom stadens gator, så kan man känna sig så här. Det var en visselkonsert. Om du tröttnar på att bo i Jo, så kan du bara säga tjo och ta din moppe till någon annan ort. Om den är trimmad går det ganska fort. Det är i alla fall vad jag har gjort. Ich hasse dich, je déteste, Theodio, I hate you. Känns lite, kanske lite hårt, eller? Ja, lite. Okej, okay. Men jag gör en omslutet då. Okay. Men innerst inne, i mina allra innersta skrymslen och vrår, de som inte ens min terapeut vet om, så är det så att I love you. Sången om Jo.